Då ska jag lösa nästa olikhet, och som jag har sagt så många gånger tidigare, när jag löser olikheter så kan jag lösa dem på precis samma sätt som med ekvationer, så länge jag inte dividerar eller multiplicerar med negativa tal, för då måste jag byta håll på det här olikhetstecknet. Men nu ska vi se om jag kan undvika det. Jag tittar på vilken sida innehåller ett större värde på x, och det där är ju 3 och det där är 1. Så det där värdet är större än det. Så tar jag bort x:en på högersidan. Då får jag 2 stycken x kvar. Minus 6 är mindre eller lika med minus 2. Jag tar sedan och försöker få de här 2 x:en ensam på vänstersidan. Så då måste jag lägga till 6 på båda sidor. Så får jag 2 stycken x här ska vara mindre eller lika med minus 6 plus minus 2 plus 6 blir plus 4. Och sedan delar jag med 2 på båda sidor. Så får jag att x är mindre eller lika med 2.